har vi fixat till ytan här som vi har tänkt att göra ordning för vedförråd och så. Provat att ställa upp vedmaskinen så vi kan se ungefär hur det blir. Och lagt på ordentligt med grus. Så vi får lite bärlager. Så, och sen så här borta så har vi inget grus, för här gör det ingenting att det växer upp lite. Men däremot så har vi fått till en yta här. Fyllt upp lite så att det blir bättre bort mot tunneln här. Så vi har tänkt oss att vi ska kunna använda den här ytan för att kunna liksom köra fram och backa in där till exempel. Och kanske ställa någon maskin där efterhand. Har vi ett hål också, för vi har fyllt upp med sten precis den innersta delen här och så här då. Och för att kunna få ner en plint så bad jag Martin som har kört grävmaskinen att låta det vara ett hål där, så utgår vi från det när vi ska bygga någon slags vedförråd här sedan då. Vi har en stor yta här framför byggnaderna. Plus att vi har en, ja, så man kan köra runt här, så det kommer rätt mycket vatten ner här som går ner här till tunneln. Dels där uppifrån då och dels så hela den här markdelen här, och det vattnet det kommer då fram till tunneln. Så då har vi passat på att se till att här så ligger det en avvattning som ligger under marken här förbi där vedmaskinen står. Då är tanken att vi ska kunna ta det vattnet som kommer där borta genom ett rör här under den här ytan som de ska kunna gå på. Och sen så ska vi släppa ner vattnet i ett litet dike som går här sedan, som går vidare ut i markerna. Där ska se om man kan komma fram. Här så har vi en sten som är i vägen för det röret. Och det är inte en liten sten utan en ganska stor sten, misstänker jag, som ligger ner i marken där. Och här så ligger en ännu större sten intill också. Så det, och likadant här ligger en stor sten. Förresten en slang där som vi ska dra. Vi har tänkt att dra ner jordspettet här ner till en fuktig del här nere så att vi får riktigt bra jord mest hela tiden. Men det är två jättestenar och sen så har vi den här stenen som sticker upp lite. Så jag funderar på kanske att man skulle kunna spräcka bort en del av den där stenen möjligen.